Idag ska vi prata gamingbranschen med Lars Jörnov och även få en inblick och titta lite hur han agerar som investerare på börsen. Välkomna till dagens börslunch. Välkomna till dagens börslunch. Idag ska vi prata lite olika saker, bland annat gamingbranschen men även hur man kan tänka som investerare. Vi har med oss Lars Jörnov som idag är privatinvesterare men som var medgrundare till EQT Ventures och har jobbat på King med spelutveckling bland annat. Och sitter i en del styrelser också. Kul att vara här. Välkommen till programmet. Jag tänkte vi skulle börja bara lite överblickande. Vi brukar prata rätt mycket om den här investeringsdrivna håsen vi har nu med AI-center som byggs och börsuppgångar och börsrekord och allt möjligt. Vad är din känsla kring vad vi befinner oss i den här investeringscykeln? Vad är det som händer? Ja, men det känns väldigt slagigt på börsen i allmänhet. Ena dagen så är AI att AI-bolagen lägger för mycket på capex. Andra dagen så går kursen upp igen. Vi såg ju tidigare i sommar så var det ju en rejäl dipp för att rapporterna kom och alla, eller många investerare tyckte att eller undrade varför eller om de skulle få bra avkastning på alla de här capex-investeringarna. Och sen är det som att den oron blåste bort igen. Och nu är det fullt ös framåt. Vad tänker du själv? Tycker du att man ska trycka på så mycket det bara går så länge man kan? Eller ska man... För det känns som att det är lite så olika ben man står på. Vissa säger så här, men det är klart vi ska bara köra på för vi får avkastning från de här grejerna på 3 års sikt. Det beror på hur man ser på framtiden. Om man tror att användandet av compute eller datacenter kommer att öka exponentiellt nästa åren så handlar det om att äga en trång resurs om man är bolag i det här. Så en stor risk är att stå utan datacenter eller utan processorkraft om 2, 3, 4 år. Om man ser på nuvarande utväxling i hur mycket som behöver användas. Så jag förstår ju att Microsoft och Alphabet och SpaceX och så vidare fortsätter att plöja ner mycket pengar för att man vill helt enkelt inte riskera att stå utan. Nej. Och vi har någon graf som du tipsade om kring hur många datacenters det har byggts i de olika delarna i världen och här sticker ju verkligen USA ut. Och det kan man ju känna när man också läser nyhetsflödet att det skapas ju enorma projekt hela tiden. Det är enorma pengar som investeras men de investeras ganska mycket i USA. Tittar man här så är det som ett par av de här europeiska länderna och Sverige, nu är inte Sverige med på den här men de är långt ner på listan. Nej, man borde egentligen summera Europa då om man ska ta en mer rättvis jämförelse på det här. Men det är absolut så att USA har ju varit mycket mer i framkant och har mycket högre investeringsvillighet när det gäller nya datacenter. Och det här är såklart lite trubbigt på att det är antal datacenter och inte total processorkraft eller processorkraft per capita. Men om man kollar till exempel bara förra veckan så annonserade SpaceX och Tesla att de ska bygga det här nya Terafab som då är 9,3 miljoner kvadratmeter datacenter i Texas. Sådana projekt finns ju inte i Europa i dagsläget. Det finns ju ingen som har varken den ambitionsnivån eller investeringsvilligheten. Jag tror att de sa att det skulle kosta 16,8 miljarder dollar att göra den investeringen. Och du har ju kikat lite på, EU försöker komma ikapp och det har startats någon fond tydligen som ska stödja startup och scale-up i Europa. Ja, nya EU Scale-up-fonden. Det är superkul. De annonserade ju en 5 miljarder euros fond och valde EQT. Jättebra. Tyckte de gjorde helt rätt val. Så EQT kommer att arrangera den första fonden. Men min fråga är snarare så här, varför bara en? Det var ju flera firmor som ville också. Det var en upphandlingsprocess från EUs sida. Och EQT vann den. Men om man är europé och tänker på framtiden så kan man fundera på varför kan vi inte ha 10 sådana här eller 100 sådana här fonder? För 5 miljarder euro är i det stora hela inte speciellt mycket pengar. Nej, om man tittar på den här investeringen som Elon Musk gör med SpaceX då, så är den ju den är 3 gånger så stor som hela fonden. Ja, och den här Scale-up-fonden kommer inte gå till kanske ett datacenter heller. Utan den ska ju spridas på många bolag. Så att det är ju absolut så att om man tänker på om man är europé och vill ha en framtidsoptimism för vår kontinent eller vår ekonomi så vill man att det byggs massor av datacenter och att det finns ännu mer kapital som Scale-up-fonden på kontinenten. Ja. Jag läste någonstans att det fanns något nytt projekt inom Europeiska investeringsbanken som skulle vara i alla fall på 80 miljarder dollar. Men alltså det krävs ju enorma resurser. Alltså varför har EU varit så sent på bollen liksom? Just datacenterutbyggnaden är inte deras kanske ansvar så. Och där finns också infrastrukturfonder. EQT har ju en också som kan bygga ut
datacenter med belåning. Så det kanske inte är just scale-up-fondens eller att bristen på sådana stora VC-fonder som har varit begränsningen där. Men jag tror att det som EU har varit sena på bollen är kring att sluta tänka per land och att varje nation bara skyddar sina egna intressen. Och samtidigt också sluta sätta alla pensionspengar i trygga investeringar. Trygga med mycket lägre risk. Och jämför man där också med till exempel Tyskland och Frankrike, jämför man dem med USA. Jag tror att i Tyskland läggs 0,2% av kapitalet i pensionsfonderna på riskkapitalfonder. Och i USA är den siffran 20-25%. Det börjar ju någonstans på toppen. Vart går de stora mängderna kapital? Och i Europa har vi då, tycker jag, inte haft tillräckligt hög allokering till framtidsbranscher. Ja. Säger en tidigare företrädare för EQT. Vi ska ta några nyheter bara, som ett par saker som har hänt idag. Det taiwanesiska halvledarbolaget TSMC hade kommit med en försäljningssiffra eller statistik på sin försäljning under juli. Den var 14,5 miljarder dollar. Det är en ökning på 45% jämfört med förra månaden för ett år sedan. Analytiker förväntade sig att man ska fortsätta växa med 47% under det tredje kvartalet. Man har också sagt att man ska investera i en fabrik, en produktionsanläggning i Japan, och man ska investera 60 miljarder dollar där. Och den produktionen ska komma igång 2029. Det här är väl liksom tecken i tiden också. Liksom enorma investeringar även från andra delar av världen. Jag såg någon siffra att den förväntade vinsttillväxten alltså för emerging markets var 70% för 2026 och den var 30% globalt. Och då jämför vi kanske med, vi brukar vara 6 eller 8%. Ja, chiptillverkning kommer att vara en trång resurs globalt sett, tror jag. Det är svårt att se att chipsen som tillverkas även av TSMC med de här planerna kommer att räcka till de prognoserna som finns på hur mycket som behövs. Nej. Och du är inte orolig för liksom, att Kina ska komma ikapp eller hitta ett sätt att producera på ett väldigt kostnadseffektivt sätt, eller hitta modeller som inte alls kräver samma chip? Jag tror att just nu är vi i en fas där alla kan vara vinnare. Det behöver inte vara antingen eller. Men det var väl en liten oro för ASML, den holländska tillverkaren av chipsutrustning. Tappade lite på börsen för några veckor sedan när det kom fram att det fanns en ny kinesisk konkurrent som också skulle gå in i samma bransch. Var det de som IPO:ade och gick upp 500% på jag tror det. Ja. Och att de då ska gå in i samma bransch och skapa maskiner åt andra fabriker som kan bygga chipsen då. Så det är klart att alla sådana nya konkurrenter, och speciellt från Kina, gör ju att investerare som jag själv kanske misstänker att marginalerna kommer eventuellt gå ner lite. Men det är ju ingen tvekan om att efterfrågan finns där även framöver. Det är samma med modellerna om man kollar på LLM-erna då. Att det kom ju en ny Kimi 3-modell i somras som vi säkert har pratat om här. Och det är nog inget problem i sig, men det gör ju att det blir svårare för Anthropic och OpenAI att ta ut väldigt höga priser på sina modeller när det finns väldigt mycket billigare alternativ. Nu har vi pratat väldigt mycket kring den övergripande bilden av vad som händer ute i världen och så här. Men om vi skulle titta tillbaka lite på, om vi går tillbaka till Stockholm och Stockholmsbörsen. Vi har ju tagit även all time här, även om vi inte kanske har de här mest high-flying techbolagen, så är det ganska många industribolag som har fått en släng av den sleven, som ABB till exempel, eller Munters eller Atlas Copco, som också har fått en fördel av det. Men jag tänkte vi skulle ge oss kast med kanske lite mindre bolag och så. Jag tänkte kolla lite med dig också. Hur tänker du som investerare, när du nu som är privatinvesterare ska fokusera på att göra bra investeringar på börsen? Hur resonerar du? Jag tar med mig lite av min erfarenhet från venture capital-branschen då. Jag jobbar gärna med en liten portföljbolag som jag lär känna bättre. Så jag är inte en investerare som föredrar att gå mer mot index och väldigt breda riskspridning över flera bolag. Jag föredrar att köra en handfull bolag som jag lär känna bättre och bygger upp större och större positioner i över tid. De fortsätter på den resan som jag hoppas vi på från början. Så jag har till exempel 2 bolag på börsen som jag sitter i styrelsen just nu, Paradox Interactive och BIM-objekt. Så det är ett sätt att lära känna bolag bättre och jobba med dem på mycket längre sikt än att bara gå in och ut för att tjäna pengar i ett bolag. Utan vara med i bolagsbyggandet i den kapaciteten som jag kan.
Och utöver det så bygger jag en portfölj av småbolag med mycket högre risk. Jag tycker om asymmetrisk risk också som venture capital-investerare. Ja. Jag föredrar om ett bolag har utfallen att liksom halveras i kursen eller bli 5 gånger så högt närmsta året än ett bolag som kanske växer 5% om året. Ja. Så jag är ingen lågriskinvesterare på det. Men hur mycket research gör du där då på liksom? För det här är ju oftast då kanske produktbolag som har någon slags forskning eller någon studie eller något sånt där. Hur pass insatt väl, eller är det liksom den asymmetriska risken som du är mest intresserad av? Eller går du in på djupet i liksom? Ja, jag försöker gå in så mycket som möjligt på djupet såklart, Ja. lära känna allting. Jag är med i en hel del sådana här Discord-communities Ja. där det diskuteras mycket kring aktier. Och där finns det också många människor som har kunskaper som jag inte besitter själv. Ja. Så det kan vara ett sätt att komma åt ett expertnätverk Ja. via det. Och sen just nu är jag inne på en hel, jag tycker att biotech och medtech ser ganska intressant ut i Sverige. Jag tycker vi har mycket spetskompetens där även på en global nivå. Och med hjälp av AI eventuellt, och även utan, om man bara bortser från AI, så tycker jag att det kommer att vara det är ju absolut asymmetrisk risk och uppsida i den sorters bolag. Så i min lilla portfölj så har jag 3-4 olika biotechbolag just nu som jag tycker är väldigt spännande. Då blir man ju väldigt nyfiken. Kan du bara säga någonting om liksom, vad är det för bolag vi pratar om? Ja, men Nanexa till exempel, Ja. ett litet bolag, det har varit 700 miljoner ungefär. De håller på med en produkt som heter PharmaShell som är då ett sätt att leverera sprutmediciner på ett sätt som förlänger effekten. Så till exempel tar du en så här GLP-1-spruta, Wegovy eller så vidare. I dagsläget kanske du behöver ta en i veckan eller varannan vecka. Och om de skulle göra ett partnerskap med Nanexa och PharmaShell så skulle du kanske behöva ta den en gång i månaden eller en gång i kvartalet istället. Och de har någon typ av samarbete med Novo Nordisk? Det har de haft förut. Ja. Nordisk är största ägare i bolaget. Och i julas så skrev Moderna ett avtal med Nanexa för deras vaccinationer. Ja. För en annan positiv del av det här är att med hjälp av den här tekniken så kan du leverera utan kylkedja. Okay. Så om du är Moderna och ger vacciner till exempel så vill du inte behöva ha kylkedja hela vägen fram till personen som ska ta vaccinet. Ja. Och sen var det något ytterligare du vill nämna som du hade tittat på? Ja, i den lite större kategorin har jag BioArctic som ett intressant case. Så det är lite längre gånget. De har ju faktiskt stora intäkter och bra samarbetsavtal. Men där har man ju också, tycker jag, ett bolag som är världsledande inom sin nisch och fortsätter att växa intäkterna. Kul. Jag tänkte det här med asymmetrisk risk och det är ju en bransch som ibland spelbranschen känns det nästan som en sån här liksom att det kan bli otroligt bra eller så blir det ingenting och så får man lägga ner. Och du har ju ganska mycket erfarenhet. Dels från King med Candy Crush men även som investerare på EQT Ventures så gjorde du en del spektakulära affärer inom spelbranschen och du sitter med i Paradox styrelse. Och som spelare. Ja. Så jag tänkte vi skulle bara kolla på den branschen lite. Vad har hänt de senaste åren? För att det har hänt ganska mycket i form av hur man liksom köper spelare eller liksom vad det är för typ av titlar och liksom. Kan du göra en överblicksbild? Liksom? Ja, om man tar ännu större perspektiv så det började ju med att spelkonsolerna och PC-datorer blev populära, säg tidigt 2000-tal. Och då skapades ett gäng vinnare. Det var Activision, Blizzard, det var Take-Two Interactive, det var EA som hade en stor DICE-studion här i Stockholm. Och det skapade ju ett gäng ganska framgångsrika börsbolag, så första generationen kan man säga. Och sen när mobilspelen då började komma igång, när vi var på King tillsammans 2012, 13, 14. Då var det ju en ny plattform som lanserades och med nya plattformar så skapas det oftast nya bolag som tar fördel av den plattformen. Så då skapas ju Zynga, det var ju King, Supercell som Tencent i Kina köpte upp. Och den vågen höll vi på fram till sig 2020. Och under de där åren 2017, 18, 19 så gjorde jag en del investeringar med EQT Ventures i Small Giant Games som du nämnde som sen till slut köptes av just Zynga för drygt $700 miljoner. Och ett bolag som heter Reworks, också i Finland, som gjorde ett litet spel med inredningsdesign. Och det så köptes av Playtika, vilket också var ett börsbolag då. Så det var en konsolideringsfas som hände där, säg 2019-2021 eran. Men sen ändrades förutsättningarna lite. Det blev ju mer och mer moget. Nu finns det ju tillräckligt många mobilspel på plattformarna. Så plattformsskiftes
åren är över. Och samtidigt så förändrades marknadsföringsreglerna där för Facebook bland annat runt 2020 tror jag det var. Och det gjorde att ekvationen att köpa in spelare inte riktigt gick ihop längre via så kallad performance marketing, alltså köpa klick på Facebook eller via Google också. Och det var ju då någonstans om man kollar på de svenska bolagen, vi tar Stillfront och de här mobilspelskonglomeraten, de toppade väl också ungefär i den tiden. MAG Interactive. Inte varit så kul utveckling för de här bolagen på Nej. börsen. Jag skulle säga nästan att det är två kategorier i bolag här. Det ena kategorin är de som då har varit lite mer beroende av performance marketing, mobilspelsbolagen. Så det har ju varit MTG, MAG Interactive, Stillfront. Och sen har du bolagen som är då lite mer så kallade AAA-spel. Alltså spel där man kanske betalar 500 spänn från början, köper spelet och spelar tusentals timmar. Och där har du ju mer Coffee Stain, Embracer och Paradox som jag var nu då. Och om man tar den eran av spelbolag som nu... EA blev utköpt här förra veckan. Men de var ju den första framgångsrika. Take-Two Interactive då köpte ju upp Zynga. Så det har varit verkligen en uppköpstrend. Ja. Microsoft köpte ju Activision Blizzard som hade köpt King tidigare. Så det är ju verkligen färre och färre bolag som nu ägs av konglomeraten. Men om du kollar på de här Paradox, Embracer, Coffee Stain, de bolagen är inte lika beroende av marknadsföring. Utan där är det snarare den som gör bästa spelet som vinner. Skulle du säga att spel generellt sett har behållit sin attraktionskraft? Men vi har ju så himla mycket saker som kommit som TikTok eller som Netflix eller som poddar eller som ljudböcker. Alltså håller den delen av vår uppmärksamhet, spelbranschen, eller har den tappat? Totalt sett så omsätter spelbranschen mer än någonsin i år. Så det finns inga tecken på att det skulle tappat i absoluta tal. Sen absolut så är det andra medier som har ökat också. Men totalt sett kan man ju säga att också om man tänker på en framtid, en ännu längre framtid där man med hjälp av AI kanske jobbar mindre och behöver mer underhållning. Då tycker jag spelbranschen är väldigt bra positionerad. Men och en annan faktor är att nu, om man tänker just nu och närmsta 10 åren är ju första generationen när folk som du och jag som hade datorer när vi var på högstadiet eller gymnasiet och började spela då, blir föräldrar och våra barn börjar spela. Att vi har en mer mogen bransch med mycket mer kapitalstarka personer som oss som kan köpa spel. Medan när spelen kom från början, så 2001-2002, våra föräldrar hade ju aldrig haft en PC eller en konsol. Men våra föräldrars generation hade inte en PlayStation. Så man kan säga att spelbranschens generationer håller på att växa upp och det i sig skapar ju en högre eller större marknad. Ja. Om du skulle kika på, om man ska försöka göra vad är det som är intressant för en investerare i den här typen av bolag? Vad är det som är mobilspelsdelen? Är den för svår? Jag såg att i och för sig att MTG var upp 80% och de verkar ha hittat någon guldkälla i Indien. Okej. Tror jag. Ja, det är de har möjligt. fått. Det är som vanligt beroende på hur mycket risk man vill ta. Vill man ta minsta möjliga risk men ändå få bra avkastning, då vill man ju ha en spelutvecklare med en ganska bred portfölj som inte är beroende av performance marketing då. Och vill man ha en mer asymmetrisk risk och uppsida, då kanske man vill ha en spelutvecklare med mycket färre spel. Som då kan hitta en ny hit och därmed kanske dubbla eller trippla eller fyrdubbla kursen. För hur kan man följa? Jag vet att till exempel på gamblingbranschen, då finns det ganska mycket bra statistik där ute. Man kan se vilka spel som funkar och hur mycket trafik de har. Finns det något som man investerar som man tidigt kan vara ute och säga att oj, det här kommer bli intressant? Något slags ratingsystem, Steam eller? Ja, Steam har ju reviews på, alltså många spelutvecklare släpper ju en tidig version till en begränsad grupp spelare och får feedback på den och ratings och brukar den släppas i det namnet som själva, eller försöker man ligga lite under radarn och släppa spelet i ett annat namn innan man släpper den riktiga? Det finns nog olika strategier på den, beroende på hur stort bolaget är och vad man har kommunicerat. Så det är därför man ska in på Discorden då? Ja, kanske. Kanske, man kan få lite... För Discord är intressant nog, det började också som ett spel-community. Så de första 5 åren av Discords historia så var det ju framförallt en plattform för att diskutera med dina klanmedlemmar i olika spel. Så om man körde Clash of Clans 2013, då var man med i en Discord-community med din klan med 15-30 spelare.
var så det började. Och nu finns det också då specifika aktiekanaler eller vidare. Men vill man gå ännu djupare så är absolut gå med i de spelspecifika Discordsen där det pratas om hur bra spelet är och hur det jämför med tidigare versioner eller andra konkurrenter och sådär. Ja. Så där har man ju en lite mer, en djupare insight om man är ute efter det. Men du sitter i styrelsen för Paradox och där är du också aktieägare. Ja. Har du några andra spelbolag i portföljen? Inga andra spelbolag. Nej. Jag har bara aktier i Paradox. Och varför har du inte det? Jag tänker på att du kan ju så mycket om liksom, spelbranschen. Är det för att det är för dåliga liksom, returns? Nej, men jag hejar bara på Djurgården också i fotboll. Ja, okay. Jag tror det är lite svårt att hålla på och vara med och heja på eller att liksom, hoppas på att det går bra för flera konkurrenter i samma bransch. Men det som attraherade mig till Paradox var ju att dels gör de spel som jag själv tycker om. Europa Universalis 5 till exempel är ett av mina absoluta favoritspel. Och dels så är det ett grundardrivet bolag. Så Fredrik Wester är ju fortfarande vd och driver det bolaget. Och de bygger då spel som bygger upp en community av spelare som spelar spelen i 10, 15, 20, 25 år. Ja. Så jag tycker om långsiktigheten i både spelskapandet men också i communityn kring spelen. Vad intressant. Tiden är för Börslunch över. Jag tackar dig jättemycket för att du kom och gästade. Jag hoppas du kommer tillbaka någon dag. Kul var. Och tack så mycket för att ni har tittat. Glöm inte att vi kör börsfrukost som vanligt imorgon 08:55. Tack för att ni har tittat idag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa hos EFN.